48,4 eller 52? Hur många kvadratdecimeter är? Okej, så har vi A där nu då. Har vi 50 kvadratmeter. Så har vi 50 multiplicerat med en meter, multiplicerat med en meter. Eller vi har ju 50 multiplicerat med 10 decimeter. Multiplicerat med 10 decimeter. Då har vi 5000. 50 multiplicerat med 100 är 5000 kvadratdecimeter. Eller ni kan göra det på det här sättet. 50 kvadratmeter. Så har vi en meter motsvarar 10 decimeter. Multiplicerar med en meter motsvarar 10 decimeter. Så har vi också. Den här blir 1. Så har vi 5000 kvadratdecimeter. B. 350 kvadratcentimeter. Så har vi 350 multiplicerat med. Nu vet vi det här nu. Då vet vi att en decimeter är lika med 10 centimeter. Det vill säga en centimeter är 0,1 decimeter. Så en centimeter multiplicerar med en centimeter. Så har vi 350 multiplicerar med 0,1 decimeter multiplicerar med 0,1 decimeter. Så har vi 3,5. Det är två decimaler. 1, 2, 3,5 kvadratdecimeter. Ska vi titta på C? 90 kvadratcentimeter. Det är exakt samma som vi har gjort i B. Då har vi 90 multiplicerat med 1 centimeter multiplicerat med 1 centimeter som motsvarar 90 multiplicerat med 0,1 centimeter. Nej, decimeter nu. Multiplicerar med 0,1 decimeter. 0,1 kan man hitta det. Så har vi 0,90 kvadratdecimeter. Okej, annat sätt att göra med B och C är att vi har 350 kvadratcentimeter. Så har vi 10 centimeter motsvarar en decimeter. Så. Och sen har vi 10 centimeter igen motsvarar en centimeter. En decimeter. Så dividerar vi med 100 så har vi 3,5. Så istället att vi multiplicerar med 0,1 och 0,1 så dividerar vi istället med 10 och 10. Det blir 100. Så har vi 90 kvadratcentimeter. Så vet vi att det 10 centimeter är en decimeter. Och sen 10 centimeter till är en decimeter. Så har vi 90 dividerat med 100, det är 0,9. Eller 0,90 kvadratdecimeter. Det ser en 800 kvadratmillimeter. Nu vet vi att en decimeter är 100 millimeter. Det vill säga 0,01 decimeter är en millimeter. Så har vi 800 multiplicerat med en millimeter multiplicerat med en millimeter. Är lika med 800 multiplicerat med 0,01 decimeter. Multiplicerar 0,01 decimeter. 4 decimaler så har vi 0,8 kvadratdecimeter. Den andra sättet så har vi 800 kvadratmillimeter. Så vet vi att 100 millimeter motsvarar en decimeter. Så, millimeter där. 100 igen.
millimeter motsvarar en decimeter. Då har vi 0,8. Alltså 800 dividerat med 412. Ah, förlåt, 0,08 ska det vara. Ser du? Även jag. 1, 2, 3, 4. 0,08 kvadrat decimeter.